Välkomna till dagens live. Hej hej! Som ni ser så sitter jag vid mina böcker idag. Jag tror att vi har bokhyllor i varje rum. Jag heter Marie Rödemark. Jag är svensklärare sedan 1989 och fransklärare. Jag älskar att veta hur man lär sig språk. Jag startade den här kanalen 2016. Sundus, hej! Jag mår bara bra. Hur mår du? Hej Fatima! Välkomna till dagens lektion eller live eller språkfika. Välkomna! Här har jag mycket böcker. Hej Marina! Välkommen! Jag väntar en stund innan jag börjar prata om språkfika. Ja. Hej ABD, jag har fel glasögon på mig. Det är för dålig styrka i de här glasögonen så jag har svårt att se vad det står. Välkomna! Hej Horose! Något liknande. Ja, här är i alla fall min bokhylla. Jag ska gå in, eller jag kanske ska visa utsikten idag. Ifrån fönstret här. Jag är inte ute idag. Här ser ni utsikten. Träden är lite gula. Idag har det faktiskt snöat. Svårt att tro att det snöar i september. Men jag bor i Duved och det är växtzon 8 här. Nästan på kalfjället bor jag. Och utanför mitt fönster är det en björk som är alldeles gul. Så jag tänkte ha den som bakgrund idag. Välkomna alla. Det kanske blir lite dåligt ljust. Barbara har bara 4 grader. Det ser man. Här har det nog varit 0-gradigt. För att i morse så snöade det. Det snöade. Ja, jag sitter på mitt kontor. Där jag skriver böcker. Och rättar prov. Och är kreativ. Välkommen till språkfika. Ja, vad pratar man om på en språkfika? Ja, man pratar om saker som har hänt under veckan. Man pratar om saker som oroar, kanske problem. Man pratar om glädje, man pratar om bekymmer. Ja, god morgon Deni från Skottland. Oj, har du följt mig sedan dag 1? Oj, nu måste jag läsa vad det stod. Jag tror man kan på något sätt se. Ja, vacker Jämtland. Oj, har du besökt Duved och Åre? Ja, det är fantastisk. Det är otrolig natur här. Men man pratar om allt möjligt på en språkfika. Glädje, bekymmer och kanske till och med skvaller. Vad är skvaller? När man skvallrar då berättar man om andra människor. Saker som har hänt andra människor. Och jag brukar faktiskt, jag tycker inte det är så bra att skvallra. I alla fall inte på något dåligt sätt. Skvallra kan också betyda att man
alltså, om någon har gjort någonting så kan jag skvallra på den personen och berätta vad den har gjort för en annan. Ja, och dessutom pratar man om tips. Det kommer finnas svenska undertexter om kanske bara en timme. Och resten av undertexterna kommer under dagen. Jag måste trycka på varje... Ja, men vad roligt, Adriana. Jag träffade, nu står det i chatten, att jag var på ICA för någon dag sedan. Och då träffade jag Adriana i kön när jag skulle betala. Hon bor i Duved. Det är väldigt roligt att träffa sådana som tittar. En annan gång blev jag så förvånad och jag skrattade så mycket. Jag var i Täby i Stockholm med min kusin och vi skulle köpa sushi. Och då sa han att den bästa sushi-butiken i Täby, det låg liksom på en liten bakgård. Och sen när vi kommer in på den sushi-butiken så hör jag bara hej Marie! Och han som jobbade där, han tittade på mig och jag blev väldigt full i skratt och min kusin blev väldigt förvånad. Ja, väder, det har snöat idag. Katten tycker inte om det. God eftermiddag från Ryssland. Ja, man kan nog vara eftermiddag nu. Efter klockan 12 så säger man eftermiddag. Förmiddag, eftermiddag. Vilka är det som har namnsdag idag då? Jo, det är Mikael och Mikaela. Jag känner väldigt många Mikael. Det är ett vanligt namn i Sverige. Jag tror att Mikael är ganska internationellt. Och i Frankrike så heter man Michel. Vad heter man? Det måste ju finnas i alla länder nästan Mikael. Och sen flicknamnet på Mikael är Mikaela. Så Mikael och Mikaela har namnsdag idag. Du som bor i Duved, du kanske har varit på Åre höst. Mikael med A är ihopskrivet. Mikael. Kanske inte så vanligt på svenska att AE är ihopskrivet. Jag försöker tänka om jag har sett det i ordet Mikael. Inte riktigt säker. Nu har det varit Åre höstmarknad den här helgen. Och då kommer det många och ställer upp sådana här marknadsstånd, säger man. Och så säljer de olika saker. Det är mycket mathantverk. Det är många människor som producerar saker och säljer. Det är mycket samisk konst och många så här norska stickade tröjor, ullsaker, tennarmband och väldigt mycket mat. Så igår var jag och tittade på Åre höstmarknad, men det är väldigt mycket folk. Till lilla Åre så kommer det nästan 10 000 människor. Ja, vad har jag gjort den här veckan? Ja, jag är lite trött i axlarna och här vid skulderbladen. Jag har skyfflat grus. Jag beställde 1 ton grus. Och sen har jag sån här täckduk kanske det heter. När man lägger duk under... Ja, Marina ska ha någon liknande marknad på onsdag här. Ja, det är roligt med marknader. På riktigt är det. Kommer mycket folk och så. Ja, men jag har skyfflat grus. Så vi har lagt ut en täckduk under och sen har jag burit grus i hinkar. 400 kilo eller 500 kilo grus.
Men ibland tycker jag nästan att det är bra att göra sådana saker. Jag kallar det för bra vardagsmotion. Man blir trött. Viktor säger att det känns som att marknader har försvunnit lite. Ja, när jag bodde i Frankrike, jag bodde i Paris 1983-1984, ett helt år. Och då hade de marknad 2 gånger i veckan där jag bodde. Och då kom bönderna in ifrån landet och sålde sina saker. Månsken har europeiska marknaden. Ja, för några helger sedan så var det internationell matmarknad i Östersund. Och då fanns det från alla möjliga olika länder. Jag köpte en crepe med Nutella. Ja, Månsken skriver att det är mycket mat och intressanta saker från olika länder. Ja, vi hade bara matmarknad. Men jag köpte en crepe med Nutella till Zacharias i det franska marknadsståndet. Och jag har skyfflat grus. Så att på något sätt när man gör någonting ansträngande med kroppen. Nej, Månsken är väl ingen namn, skriver Viktor. Men man kan ju heta någonting. Alltså man kallar sig själv för någonting på olika ställen. Vet ni vad jag brukar kalla mig? Tack Dora. Jag brukar kalla mig själv, när inte jag vill säga att jag heter Marie Rödemark, så brukar jag kalla mig för Sunshine. Alltså solsken. När jag var liten så hette jag det lilla solskenet för jag alltid var glad. Så solsken eller sunshine brukar jag kalla mig. Jag brukar kalla er, när ni pratar med mig i chatten så kallar jag er det som ni kallar er för. Ja, idag efter den här liven så ska jag och min kusin Jesper lägga golv i det lilla huset som jag visade er. Var det förra liven eller var det förrförra? Jag kommer inte ihåg. Och för 4 år sedan. Du heter Luna. Ja, men det är ju perfekt att heta. Det är ju Måne på italienska. Och Lynn på franska heter det. Ja. För jättemånga år sedan, kanske 4 år sedan, så köpte jag. Vi har någonting som heter Åre köpes, bytes, säljes på Facebook. Och där lägger folk ut lite allt möjligt. Och då köpte jag ett massivt ekgolv från Föllinge snickeri. Det är så här tjocka ekplankor rakt igenom. Han jag köpte det av sa att 1 kvadratmeter av det golvet kostar 4 500 kronor. Och jag köpte 11 kvadrat för 1000 kronor. För han ville bara bli av med det. För han hade lagt ett stort golv till ett företag. Så 1000 kronor för ett golv på 10 kvadrat. Som skulle vara värt kanske 45 000 kronor. Är ju helt galet. Så idag efter den här liven. Så ska vi lägga golv. Så det blir gjort. Så lilla huset som jag filmade blir mer och mer klart. Ja. Vad har mer hänt? Ja, men jag testar olika metoder för mina elever. Det känns som att eleverna, jag brukar kalla den här generationen av elever för swipe-generationen.
Om de tycker något är jobbigt så swipar de. Det känns som att våra ungdomar blir mer och mer... Alltså det ska vara roligt för att man ska göra en sak. Så jag har tagit bort... Jag har dator kanske var 6:e eller 7:e lektion. Och sen kör jag analogt. Och de antecknar för hand. Och det går jättebra. Jag är glad över att jag började med det. Och många elever har sagt till mig att de tycker det är skönt för att det är studiero. Och jag tror att om man tränar att skriva för hand och att hålla fokus så blir man bättre på det. Fokus, det måste man nog träna. Ungefär som man tränar magmuskler så måste man träna fokus. Och om ni har barn där ute, jättebra om ni kan få dem att fokusera mer. För då blir det lättare i skolan. Viktor skriver att han inte kan skriva för hand eftersom han är blind. Då förstår jag. Jag skulle vilja lära mig blindskrift. Braille heter det, va? Heter det, Viktor? Brailletecknen. Jag vet inte ens om jag uttalar det rätt. Vad härligt, Viktor, att du lyssnar på mig. Ja. Jag funderar på punktskrift. Men heter det inte braille också? Brailleskrift. Hette inte han som uppfann punktskriften och liknande? Ja, jag ska kolla upp det. Jag tänkte, jag har haft så mycket att göra förut. Men nu är jag ledig på fredagar. Så därför funderar jag på att ha en live-grammatik där ni kan ställa frågor. Live på torsdagar, men på kvällen. Men då undrar jag vilken tid ni vill att jag ska köra grammatik. Och då tänkte jag köra kanske 30 minuter. Men har ni många frågor kan jag köra upp till en timme. Och då tänkte jag att ni ställer frågor om saker på svenska. Det kan vara ordspråk, det kan vara synonymer, det kan vara grammatik. Ordföljd, syntax, satsmelodi. Alltså vad ni än vill ha svar på så ska jag försöka svara så gott jag kan. Det är inte säkert att jag kan svara på allt som ni vill veta. Men en grammatiktorsdag. Och jag tänkte att man kanske kan köra ungefär vid 7-tiden 19:00. Skulle klockan 7 funka för er? Det är många som frågar efter mer grammatik. Och när jag gör grammatikfilmer, även fast de kanske bara är 10 minuter, så tar det nästan 5 eller 6 timmar att göra en riktigt bra grammatikfilm med exempel och så. Så det är nästan lättare att köra live. För då vet jag vad ni vill ha också. Ja, men jag måste visa er en sak. Jag har väldigt mycket ljud. Jag har väldigt mycket ljudbaserade prov nu för tiden. Jag läste en artikel att många lär sig språk kanske genom att läsa språk. Men när de hör språket så förstår de inte. Och då läste jag någon språkvetenskaplig artikel. Dora säger att du är jättedålig på grammatik. Ja, men kan man prata kanske man inte behöver. Alltså grammatik lär man sig ju med bröstmjölken. Ja, Viktor, det behövs jättemycket förberedelse till just de grammatikfilmerna som jag gör. Men
som lärare så svarar jag ju alltid på frågor, på elevernas frågor i klassrummet. Och jag vet ju aldrig vad de ska ställa för frågor. Så då tänkte jag att det här kan bli nästan som ett klassrum där jag kan svara på era frågor. Och om jag inte kan svara på en fråga så får jag säga det. Och så skriver jag upp det och så svarar jag nästa torsdag. Vad tror ni om det? Ja, jag ska visa er en ganska fantastisk sak som jag har börjat med. Jag gör ljudprov, ljudbaserade prov på franska. Mina elever kanske kan läsa en text i boken som vi har studerat. De kan glosorna och sen kan de förstå det när de läser det. Men när de hör texten så förstår de inte. Och då har jag börjat göra ljudbaserade prov. Jag kan köra klockan 19:00 klockan 7. Ja, man kanske... Jag pratar alltid tydligt. Ni säger att ni inte förstår andra svenskar. Men jag pratar faktiskt så här till vardags. Ungefär 10% utav alla har någon typ av hörselfel. Jag har väldigt många elever som har problem med hörsel och har såna här implantat som man sätter fast i huvudet till exempel. Så jag har tränat på att prata tydligt i 35 år som lärare. Så jag förstår att ni förstår mig bra därför att jag pratar tydligt. Det jag hade problem med när jag skulle göra ljudbaserade prov var att hitta fransmän som kunde prata, alltså franska. Men det finns ett program som heter Clipchamp. Jag ska försöka börja köra live redan nu på torsdag klockan 19. Men jag ska lägga ut så att ni ser att jag ska köra live. Jag ska bara se hur jag ska göra så att det inte... Jag har hittat ett program som heter Clipchamp och det är helt gratis. Jag håller ju på att... Ja, du känner till Clipchamp. Om man tittar... Nu ska vi se om jag kan lösa det här. Här har ni Clipchamp. Vilken skitig skärm jag har. Den är alldeles smutsig. Och det jag har gjort här är att jag har lagt in en text. Som det står så här. Hej, jag heter Marie. Jag bor i Duved. Jag är lärare. Jag tycker om att undervisa. Om jag då har jag här valt en svensk röst och jag har valt en röst som heter Mattias. Och om jag spelar upp det här nu så ska ni få höra hur det låter. Nu ska vi se. Hej, jag heter Marie. Jag bor i Duved. Jag är lärare. Jag tycker om att undervisa. Alltså det jag har gjort när jag har gjort filmer, alltså jag kan ju franska. Så jag skriver ju in på franska. Det är text to speech, alltså text till tal. Och då tänkte jag att väldigt många av er frågar om till exempel förskoleord. Ni vill ha en massa ord som... Jag vet inte om ni vill lämna barn eller om ni vill jobba på förskola. Så då kan man göra så här. Om ni skriver en text på ert språk med all information som ni vill ha. Alltså, hej, jag ska lämna mitt barn. Eller vad man nu vill ha för ord. Och sen låter man ChatGPT översätta. Jag har låtit ChatGPT översätta
översätta allt möjligt från svenska till franska. Och det är inte många fel. Det är väldigt bra. Så först kan man alltså skriva på sitt eget språk. Och sen så översätter man i ChatGPT till svenska. Så går ni in i Clipchamp. Det står att man ska göra text to speech, att man gör en film, text to speech. Så klistrar man in den svenska texten i Clipchamp och så väljer man en röst. Och Mattias lät bra. Det var en till röst som hette Hillevi, hon lät inget bra. Hon lät som en dator. Men man kan byta, på svenska finns det 3 röster. Jag ska se hur Sofie låter. Hej, jag heter Marie. Jag bor i Duved. Jag är lärare. Hon lät också jag tycker bättre. Om att undervisa. Så Hillevi lät inte så bra. Men Mattias och Sofie låter jättebra. Ja, man kan göra video på Clipchamp utan AI. Men det jag vill, min kusin till exempel, han ska köpa en båt i Frankrike. Och då vill ju han fråga, är seglen bra? Hur stora är seglen? Hur ser rodret ut? Är kölen djup? Ja, de uttalar Duved väldigt konstigt. Jag håller med dig, Viktor. Men då testar vi. Jag kan ju inte sådana ord på franska. Jag vet inte vad köl heter eller ankare eller vad det nu är. Så då testar vi att skriva in alla frågor som han ville ha i ChatGPT. Och sen bad vi ChatGPT att översätta till franska. Och sen la vi in det franska i Clipchamp. Och sen läste Clipchamp upp uttalet. Så då kan ju han lära sig just vad han vill fråga om inom sådana här fackspecifika områden som är jättesvåra. Så han skrev ner 10 frågor och sen har han tränat så att han ska kunna ställa de frågorna när han ska köpa en båt. Men jag ska göra en hel film hur man kan göra. Så det innebär att just ni kan skriva ner på ert språk alla frågor som ni vill, eller alla ord eller vad ni nu vill lära er. Och sen översätter ni till svenska och så lägger ni in det i Clipchamp och så får ni svenskt tal. Ni får det svenska uttalet. Och det finns en hastighetskontroll i Clipchamp så att man kan välja att om man pratar jättelångsamt eller jättesnabbt. Jag använder Clipchamp för att göra ljudprov till mina elever. Då tar jag med till exempel sån grammatik som vi har gått igenom, de ord vi har gjort och så vidare. Månsken tycker inte om artificiell intelligens, inte alls. Nej, på sätt och, alltså när jag kan fixa ljudprov så är det perfekt. Clipchamp är bara, vad kallas det, voice over. Alltså det är bara, ja. Så jag ska göra en liten film, en instruktionsfilm hur man gör filmer. För då kan ni, även om ni kommer från Nepal eller Kina eller Japan eller Tyskland eller Ryssland, Ukraina, så kan ni alltså få det svenska uttalet. Jag tycker det är ganska coolt. Ja. Vad ska jag prata om mer? Jo, jag tänkte ta upp en bok. Här har jag en bok som heter Feedback. Den här boken skrevs för länge sedan. Alltså den är inte så här så att den är skriven alldeles nu. Utan den är skriven, alltså den kom ut 2004. Jo, Viktor, Clipchamp uttalar framförallt namn och ortsnamn väldigt konstigt. Duved. Det heter Duved, inte Duved. Den här boken som heter Feedback utav Guro Öjestad, den fick mig att öppna ögonen rejält.
hon skriver, alltså när hon skriver i sin bok, så till varje kapitel så är det en liten historia i början, och det har hon gråmarkerat. Så att historien som man läser precis innan varje kapitel är gråmarkerat, och sen så följer fakta om texten. Och hon beskriver om feedback, att vi har det. Människor behöver feedback. Det är väl därför många ungdomar på sociala medier vill att så många som möjligt ska klicka på deras inlägg på Instagram till exempel. Att man ska på något sätt se dem och gilla det de skriver. Hon skriver att feedback som existentiellt behov. Och hennes första beskrivning är så fantastisk. Hon ska leka kurragömma med sin dotter. Hennes dotter är 3 år. Och kurragömma går ju ut på att man gömmer sig och sen ska någon leta efter den. Och hennes lilla 3-åring gömmer sig på samma ställe varje gång. Hon springer upp för trappen och sen så springer hon in i föräldrarnas sovrum och sen så gömmer hon sig under täcket. Men mamman får inte gå dit på en gång, utan mamman måste ju börja på nedervåningen, gå in i köket och ropa: "Vart är du? Vart? Jag ser dig inte här. Sitter du under bordet? Nej." Och sen går hon igenom varje rum och letar efter dottern. Och dottern, hon är ju inte tyst. Det är inte 3-åringar. Så att hon fnissar och skrattar. Och så ju närmare mamman kommer sovrummet, desto mer liksom fnissar och till slut nästan skriker hon av skratt. Ja, trappen och trappan. Trappen är nog lite uttalsmässigt, Viktor. Ja, men så när hon väl kommer upp och tar fram jag läser vad ni skriver. Ja, jag får så när hon går upp, väl tar upp täcket och hittar dottern, då blir ju dottern, och då ska man ju vara väldigt glad. Bara, ja men där är du! Och så ska man känna så här glädje i rösten och alltihopa. Och då blir ju den här lilla barnet jätteglatt för att mamman har hittat henne. Och då kommer ett helt kapitel som fick mig att öppna ögonen. Därför att hon säger att kurragömma går inte ut på att gömma sig. Utan kurragömma går ut att bli hittad på ett positivt sätt. Och sen tar hon upp då människor som är väldigt tvära. Ungdomar som gömmer sig i sina luvor med hörlurar, kepor och så vidare. Människor som är otrevliga. Barn och ungdomar som visar ett aggressivt beteende. Och hon säger att de gömmer sig bakom alla de här attributen. Och det enda de vill är att man ska hitta dem på ett positivt sätt. Så hela den här boken handlar om hur man kan göra för att hitta människor på ett positivt sätt. Och hur man... Alltså vad viktigt det är med feedback för att få människor, elever, ungdomar, barn att utvecklas. Och jag kommer ihåg när jag läste den här, jag kanske läste den 2004, 2005. Då hade jag några elever som var fullkomligt hopplösa. De hade dålig attityd, de kom för sent och så vidare. Och det enda de ville var egentligen att få feedback från mig. Och det spelade liksom ingen roll vilken feedback de fick. Om jag var arg på dem, då hade de ju ändå fått synas. Så jag valde ut några stycken som jag hittade med positivitet. Så jag brukar gå fram till dem innan lektionen. Och så bara, men hej!
Hur är det med dig idag? Vad har du gjort i helgen? Har du spelat fotboll? Vann i matchen? Eller vad det nu var som de intresserade om. Jaså, har du byggt på din moppe eller motorcykel eller bil? Ja, men vad roligt. Och sen så gav jag dem så mycket feedback innan lektionen. Så när väl lektionen började. Tack så mycket Månsken, tack för att du var här, Luna. Då behövde de inte få någon feedback på lektionen, utan då jobbar de på ganska bra. Och sen valde jag att försöka se det bästa i dem. Så om de kom 5 minuter sent så kunde jag säga, men vad bra att du kommer nu. Istället för att skälla på dem att de var för sena. Så jag ändrade ganska mycket beteende efter den här boken. Och jag kan tänka mig att den finns på många språk. Hon är norsk. Hon heter Guro Öjestad. Och det är i en serie som heter Bättre ledarskap. Från Liber. Och jag blev nog en bättre lärare. Min lärare brukar alltid säga 1 sekund sen ogiltig frånvaro. Oj, oj, oj. Tuff lärare. Ja, så den här tycker jag att alltså den är värd att läsa eller värd att lyssna på. Jag vet inte om ni har såna här appar där man kan lyssna på böcker. Då kan man ju lyssna på den. Eller också kan man se om den finns att köpa på olika språk. Ja, vad ska jag mer? Jo, förra helgen så var min man på en körhelg. Det hette Nordic Soundscape. Och det var i Storlien som ligger 5 mil mot Norge. Hela fredagen, hela lördagen och ända till 2:30 på söndagen så samlades massor med människor som sjöng i kör. Och även de som höll på med folkmusik och dansare. Och alla tränade på sitt håll. Och sen på söndagen så hade de på scenen så uppträdde de tillsammans. Men många av er bor i Sverige. Och tack Marina. Många av er bor i Sverige och många vill träffa svenskar men vet inte vart ni ska göra det. Och om ni kan sjunga, då tycker jag att ni ska gå med i en kör. För där träffar man väldigt många människor. Jag kan inte sjunga, eller jag har aldrig gillat att sjunga för jag har ingen jättebra sångröst. Min man har jättebra sångröst och är väldigt musikalisk. Så han har börjat i kör. Så ja, hur många utav er är ni med i kör? Är det någon som sjunger i kör? Är det någon som är duktig på att sjunga här? Det brukar finnas körer i varje liten stad. I lilla Åre så finns det faktiskt, eller Åre, Undersåker, Järpen, så finns det 2 körer. Det ena är Undersåkerskören som är jättestor. Det kan vara uppåt 100 medlemmar. Och sen har vi Årekören. Barbara sjunger gärna och spelar piano. Och Årekören, den är lite mindre. De sjunger i kyrkan ofta och sen har de en stor föreställning i december, kanske 29-30 december så har de en föreställning som de övar jättemycket inför. Så sjung i kör, det kan jag rekommendera. Imorgon, när jag tittar på SMHI så skulle det eventuellt snöa imorgon. Nu skriver Victor på franska. C'est pas vrai que tu ne peux pas chanter. Ja,
Jag tror att man måste ha lusten att sjunga också. Att det måste kännas liksom i magen och i kroppen att man vill sjunga. Jag har inte riktigt den lusten att sjunga. Jag gör så mycket annat. Jag är inte duktig på att sjunga men är duktig på att brodera. Barbara sjöng i kör flera gånger. Du menar fysiskt och tonmässigt? Ja, Viktor, jag tror att jag kan sjunga. Alltså på sätt och vis så... När jag tänker vissa sånger så tycker jag att jag sjunger dem bättre inne i huvudet än när jag får ut dem. Men jag tror man måste öva stämbanden också. Så att, liksom, att man gör alla de här övningarna för att öva stämbandet. Ja. En sak till som jag ska göra idag, det är att jag tittade på SMHI, där man tittar på väder. Och det stod att det skulle snöa idag och imorgon. Och jag ska åka till Järpen imorgon till gymnasiet också och ha undervisning. Och jag vill inte att det ska bli halkigt. Så jag tror faktiskt att jag byter till vinterdäck idag. Det är väldigt tidigt att byta till vinterdäck, men då behöver jag inte vara rädd. För nu skulle det bli kallare och kallare. Och då blir det väldigt halt på våra vägar. Sen måste jag rätta allt tills imorgon. Jag måste nog sitta och rätta ljudprov och skrivna prov. Så jag ska nog rätta i 2 timmar också idag. Sen måste jag berätta om en grej till som jag var... När vi började skolan, då hade vi sån här gemensam dag. Och då var det en föreläsare där. Och jag blev väldigt imponerad av duktiga föreläsare. Sådana föreläsare som kan fånga en och få en att tappa hakan. Och jag tror aldrig jag har blivit så förbluffad när jag har lyssnat på en föreläsare och tappat hakan så långt ner som då. Det finns en svensk kille som heter Jonas von Essen. Han har vunnit minnesmästerskap, alltså världsmästerskap i minne 2 gånger. Alltså jag kommer ibland inte ens ihåg ett telefonnummer. Och han sa så här, att han var en helt vanlig elev. Alltså hela gymnasiet, inte speciellt, kom inte ihåg speciellt mycket mer än någon annan. Men så ramlade han på några minnestekniker hur man kan göra för att komma ihåg. Och det passade honom utmärkt. Så han tränade på just de här teknikerna, hur man kan komma ihåg nästan hur mycket som helst. Och en av de grenarna när han vann, det var att han kom ihåg kortlekar i ordning. Alltså spader 3, ruter kung, hjärter 4, klöver 10. Alltså i vilken ordning de här korten skulle komma. Och han kom ihåg alltså över 3000, om det var 3500 kort utantill i huvudet som han efteråt kunde alltså räkna upp i rätt ordning. Det är helt otroligt. Men det mest otroliga var att han... Alltså det är så här att man ska lära sig decimaltal efter pi. 3,17. Och sen så är det ju oändligt med decimaler på pi. Och han hade lärt sig då ett antal decimaler. Och jag är ju lite före er när jag pratar. Men jag kan ställa frågan, hur många decimaler tror ni han lärde sig på pi? I en tävling. Jag tror att de här mästerskapen var i Kina båda gångerna.
vet inte hur vanligt det är i Sverige. Jag ska se ifall jag får några svar på hur många decimaler tror ni att Jonas von Essen lärde sig? Det roliga var att han hade skrivit ner alla de här decimalerna och sen förstorade han upp det så att han hade kanske, ja nu avslöjar jag lite, men han hade väl uppåt 1000 decimaler på på skärmen. Och sen fick någon i publiken ta en laserpekare och peka på 9 siffror i en sektion. Och sen kunde han räkna upp alla siffror efter den sektionen, även fast det var mitt i. Jag har inte fått några förslag på hur många decimaler som Jonas von Essen kunde. Jag väntar en stund till. Så jag har faktiskt gått med och ska gå den minneskursen med honom. För att han hade massor med tips där hur man ska komma ihåg namn och hur man ska komma ihåg ansikten. Ja, du har rätt, Viktor! Ja, det är alltså 50 000 decimaler på pi och det stämmer. Nu har inte jag, eftersom jag tog bild i telefonen så kan jag inte visa det. Men han har ett system där alla siffror är konsonanter och sen så gör han historier i huvudet. Så om det är till exempel banan så är det BNN och då hittar han på ett ord eller en mening med just de 3 siffror, alltså han omvandlar siffror till konsonanter och sen så berättar han historier i huvudet. Precis. Det är alltså helt otroligt att man kan lära sig 50 000 och bara komma ihåg en berättelse som motsvarar 50 000 siffror är helt galet. Men om ni söker på YouTube så finns Jonas von Essen där och några av hans föreläsningar finns där på YouTube. Och han är väldigt ödmjuk och väldigt rolig att både titta på och att lyssna på. Och jag brukar sällan tappa hakan, men det gjorde jag med Jonas von Essen. Rekommenderar att ni kan titta på honom. Vad ska jag mera göra imorgon? Jo, jag ska besikta bilen. Besiktar man bilar i andra länder? I Sverige besiktar vi bilar varje år. Och beroende på vilket slutnummer som det är i registreringsskylten så har man olika månader som man måste besikta bilen. Det kostar ungefär 600-700 att besikta bilen. Och då går de igenom bilen för att se ifall det är något fel på den. Och är det något fel, då har man 1 månad på sig att fixa till det. Om det inte är ett jättestort fel, då blir det ett körförbud. Och jag kommer ihåg att när Johannes, som nu är 29 år, när han var, vad kan han ha varit, 3 år eller 4 år, då när jag besiktade bilen så upptäckte de att bromsslangen, alltså där vätskan går till bromsarna, en sån var trasig och läckte bromsolja. Nu finns det ett system som gör att det inte bara är en slang utan det är 2, jag tror det är minst 2 som måste gå sönder. Menar du Johannes? Döparen? Ja, nästan. Nej, jag har en son som heter Johannes. Och en som heter Jonathan, så jag blandar alltid ihop dem. Det är 10 bokstäver i båda. Och det börjar på Jonathan, Johannes. Så jag kallar alltid Johannes för Jonathan och Jonathan för Johannes. Men då upptäckte de i alla fall att jag hade
fel på en bromsslang. Så jag fick ju totalt körförbud direkt. Och åkte till en verkstad och fixade det på en gång. För jag kunde ju faktiskt ha dött då. Så jag tycker det är jättebra. Så jag brukar säga till besiktningsmännen när jag kommer att snälla, hitta alla fel nu så att jag kan åtgärda dem. Många vill inte ha något fel när de går till och besikta bilen. Men jag vill att de ska upptäcka varenda litet fel så att det inte blir farligt. För bilbesiktningen räddade antagligen mitt liv. Och Jonathans liv. Johannes! Hörde ni? Nu sa jag fel. Det är helt hopplöst att ha 2 barn som heter nästan samma sak. Ja, jag tänkte avsluta med att berätta vad jag gör på morgnarna innan jag ens går upp ur sängen. Jag tycker att vi lever i en ganska rörig värld. Det händer väldigt mycket nu och det är konflikter överallt. Så det första jag gör varje morgon är faktiskt... Ja, jag får tänka på Johannes döparen så jag inte blandar ihop dem. Ja, vi var familjehem förut. I 3,5 år till en kille. Och en svensk kille som hette Elnatan. Jag menar Jonathan Elnatan. Då blev det också helt fel i huvudet på mig. Det blev tilt i huvudet kan man säga. Så Elnatan, Jonathan och Johannes. Jo, och sen blev Johannes ihop med en tjej som hette Johanna. Då rörde det till sig väldigt i mitt huvud. Jag behöver nog den där minneskursen med Jonas von Essen. Ja, jag tittar i alla fall. Jag läser igenom. Det finns ju en app för SVT Nyheter. Och alla er, om ni kan ladda ner den appen, vet inte om man kan göra det i andra länder. Men SVT Nyheter bläddrar jag igenom varje morgon. Och där lär man sig ju också att läsa väldigt mycket. Och man lär sig språk. Alltså flera ord, mer vokabulär. Så jag scrollar nyheter. Jag brukar titta först på SVT Nyheter. Och sen så tittar jag på Aftonbladet. Och sen tittar jag på Expressen. Jag har 3 appar. Det står nästan samma sak. Men jag tycker att SVT Nyheter är mer trovärdig. Alltså där de säljer inte tidningar. Utan de kanske är lite mer objektiva. Ja, vädret ser så där ut. Jag ska ut och byta däck. Jag tror faktiskt jag får göra det själv. För min man har jätteont i ryggen. Men jag är ganska duktig på att byta däck. Jag har gjort det väldigt många gånger. När man bor här uppe så... Ja, lyssna. Ja, jag tror att man kan lyssna på SVT Nyheter faktiskt. Det borde finnas någonstans där man trycker så att man kan få texten uppläst. Nu ska Barbara gå. Hej då Barbara. Hon brukar titta igen sen kanske för att se slutet. Men jag ska faktiskt avsluta nu. Ja. På torsdag ska jag försöka köra grammatik klockan 9. En live. Och om jag inte kan svara på era frågor då så kommer jag att ta reda på det till gången därpå. Jag får se om jag kan köra varje torsdag eller bara någon torsdag. Och då berättar jag det. För ibland vecka 40, för nästa vecka är det vecka 40. Och då kan jag köra. Ja, maintenant je vais aller. Det var rätt, Viktor. Och torsdagen därpå, då är jag i Stockholm och håller en föreläsning på Liber. För vi ska ha bjudit in en massa lärare. Och vi ska prata om våran bok som vi har skrivit. Så jag kan köra nu på torsdag, men inte torsdagen därpå. Men torsdagen därpå tror jag att jag kan köra. Ja, nu har jag pratat i 54 minuter. Så jag tänkte att
om en timme så finns det undertexter på svenska. Och senare ikväll så finns det undertexter på alla språk. Så gå gärna in och lyssna och skriv upp alla ord som ni inte förstod som jag sa. Ja, tack så mycket fina ni och tack för att ni lyssnar på mig och tack för att ni tittar på mig. Jag önskar er en fortsatt trevlig söndag. Ja men tack. Spender, jättebra live säger han. Ni är fantastiska som ger så mycket fina kommentarer. Och jag tycker om att fika med er. Jag har faktiskt, Marina har skrivit upp många ord idag. Vad bra. Här har jag te. Men det har blivit kallt. Jag får dricka kallt te. Tack för idag fina ni. Jag hoppas ni får en fantastisk söndag och en fantastisk vecka nu fram. Hej då!